1 juli 2010 blir Öresundsregionen 10 år och det ska det firas. Och alla ska delta. Och när vi säger alla, då menar vi faktiskt alla. Vi har en plan. Låt oss visa hur. I vår del av världen är vi bra på storytelling. Både förr och nu. Storytelling som lär oss, som är bildande, som är förfriskande och stöttar oss i vår självbild. Därför vill vi skapa en plattform. En plattform för alla regionens invånare. En plats där varje person som har en åsikt om Öresundsregionen kan komma till tals. Det är Öresundsmedborgaren som beslutar om innehållet. Det kan till exempel vara vad regionen kan, varför den kan det, möjligheter och begränsningar. Varje enkelt bidrag, varje berättelse ska vara med för att skapa ännu mer uppmärksamhet omkring detta enastående område, omkring Öresundsregionen. Vi vil skabe en platform for fortællinger, som vil få Øresundsregionen på alles læber. Skoleelever, pensionister, pendlere, byboere, landboere. Og udover at få regionen på alles læber, vil vi også få dem til at reflektere over, hvad Øresundsregionen egentlig er for en størrelse i dag og i morgen. Inden for lige præcis det område, som nu er relevant, nærværende eller fraværende for den enkelte. Vi vil skabe en platform, en talerstol, et dialogværktøj, hvor meningsdannerne kan komme til orde, hvor politikerne kan komme til orde, hvor fru Jensen og hr. Svensson kan komme til orde, hvor det skal være enkelt, hvor retningen er sat Øresundsregionen, og derudover skal det være helt op til hver enkelt. Omdrejningspunktet er tilgængelighed. Kan du komme på nettet, så kan du se film. Deling. Har du en film, kan du lægge den på YouTube. Det er super enkelt, og du bliver båret gennem processen. Når filmen er lagt op, kan den ses af hele verden, og du kan fortælle hele verden, at den ligger der. Hvis du skriver de rigtige søgeord, så bliver din film fundet og set af masser af mennesker. Og hvis den er god, så bliver den sendt videre igen og igen. Men nu handlar det om Öresundsregionen. Låt oss titta på vilka utmaningar och möjligheter vi har. Vi är säkra på att regionens invånare är intresserade av att berätta sin egen historia om regionen. För att bli en riktigt bra berättare är det viktigt att ha kunskap. Därför kommer Öresundsregionens invånare att fundera över i vilket område de bor i, vad de har upplevt och vad som hänt sedan den speciella sommardagen år 2000. Nu har vi fått dem att tänka på vår agenda, nämligen Öresundsregionens utveckling. Vad tänker du på när du tänker på Öresundsregionen? Äntligen är ni alla klara att överlämna till regionen den vackraste gåva av dem alla, nämligen regionens berättelse om sig själv. Om Öresundsregionens första 10 år och om alla förväntningar till de kommande riktigt många goda åren.